Tjena, det är gott folk. Ja, det var Hans igen. Här är det Napoleon. Hasse. Napoleon. Återigen Hasse. Så är det. Jag sitter här och funderar på hon socialministern, vad hon nu heter, hon med de stora ögonen. Jag undrar hur hon tänker och hon fungerar egentligen. Med tanke på det här med alla som behöver assistans. Alla som behöver assistans hemma i sina hem, sina barn som är funktionshindrade. Som inte klarar en sekund i livet utan att ha någon jämte sig hela tiden. Nu ska jag ta mig glasögonen här. Jo, som inte har någon möjlighet att klara sitt liv utan att ha någon assistans jämte sig hela tiden. Och det här drar då sjukkassan och company, de drar ner på detta. Så folk inte kan få hjälp med detta helt enkelt, så de ska kunna arbeta och försörja sig. Jag undrar, hur ska en människa som är tvingad att vara hemma med sitt barn som behöver assistans dygnet runt, hur ska hon försörja sig? Vem ska betala henne? Man lever med mat och hyra och gud allt på det. Det vet ju alla vad det är, vad det kostar. När de håller på att skär ner och skär ner, Försäkringskassan håller på med detta, vad är det för en jävla myndighet vi har? Och de här läkarna som Försäkringskassan har, de träffar ju aldrig patienterna i fråga. De sitter där i ett rum bara och tittar på papper och avslår. De har väl ingen hum om hur människan har det och ser ut. Alltså jag tycker det är så vidrigt detta som vi har nu. Det är så fruktansvärt vidrigt. Man ser på TV, man ser på Facebook. Alla de här som behöver assistansbidrag. Spädbarn, vuxna, barn, ungdomar, you name it, det spelar ingen roll vad det är. De får inte den hjälpen de behöver för staten skär ner, kostnaderna är för höga. De skär ner på detta. Fattar ni? Förstår ni vad jag säger? Staten skär ner på detta för det kostar för mycket. Men när det är invandringen, då finns det pengar i överflöd. Då öser vi och sjöar och bräker ut över de här människorna som kommer hit. Som aldrig har betalt en krona i skatt. Märk väl, inte en krona i skatt. De får allting gratis. Hela tiden. Tandvård, sjukvård. För länge det var det. Det är helt horribelt detta. Och så då svenska medborgare som har jobbat och slitit och hållit på att betala skatt. Inte kan få hjälp, assistanshjälp. Och du köter den här jävla ministern om att ja, de har trillat mellan stolarna och så vidare. Det är något som har trillat mellan stolarna och så vidare, de här politikerna. De har väl trillat mellan stolarna och slagit sig, de fattar ju ingenting. Jag kan undra om det var deras egna barn, hon som är då socialminister. Jag kan undra om jag tror hon heter Sandhäll, jag tror det, jag vet inte men. Om det gällde hennes egna barn, om hon hade haft ett barn som hade behövt det här hjälpen dygnet runt. Hur hade hon sett på det då? Det hade nog ett annat ljud i skällan skulle jag tro. Jag tror det. Det skulle aldrig hon acceptera. Men det ska alla andra människor göra då, de som har det här problemet. Och gud bevar mig, jag tycker det är så synd om dem. Jag tycker det är så fruktansvärt så man blev både ledsen och förtvivlad och jag blev himla arg också. När jag hör och ser detta varje dag nästan i TV, i nyhetsflöden och överallt. Facebook och så då när man ser hur mycket invandringen kostar här i Sverige. Att de inte har skam i kroppen de här nötterna, så det fattar jag inte. Men det vet inte de vad det är. Skam, det vet inte de vad det är. Idag har jag röstat. Och jag hoppas att jag har röstat bort det här packet som är där nu. Jag hoppas det. De ska inte vara kvar. Absolut inte. Inte någon utav dem. Ingen av de här fyrklöven ska vara kvar. Absolut inte.
Ut med skiten in med ett friskt blod. Som har lite andra syn på saker och ting och vinklar. För de här som sitter nu, de är ju helt körda i huvudet. Alltså de är ju helt inkompetenta. Jag har aldrig varit med om åken. Och de som jag sa innan, de har ingen skam i kroppen. Det vet inte de vad det är för någonting. Men ändå ska de ut och profilera sig bland väljarna och tala om hur jävla bra de är och hur duktiga de är och vad de ska fixa och greja, bara de på makten. Munväder, mundiare, det är vad det är, inget annat. Jag har sagt det tidigare till er alla som följer mig och min kanal att se till att rösta rätt den 9:e, gör det. Jag har gjort min plikt idag, jag hoppas att jag ska påverka. Men vad är det man säger? En fluga gör ingen sommar. Så är det ju, och det är ju så sant som det är sagt. Men jag önskar verkligen att det blir en ändring på det här med assistansen för barnen som behöver det här assistans dygnet runt. Vuxna, spränga vem det är, de som behöver det ska ha den hjälpen. Det är inget att diskutera. Det ska inte fråga om vad det kostar. Låt det kosta då och slänga ut invandrare som inte ska vara här istället. Det är bättre. Ta de pengarna till detta istället. Nej, då ska det skäras ner. Ja, alltså jag... Om jag skulle träffa henne där socialministern och få pratat med henne öga för öga. Jag tror att hon skulle vara speciellt glad efter vårt möte. Med tanke på att jag skulle ta tag på henne. Jag skulle ha sagt till henne vad jag tyckte och tänkte. Och vad hon skulle göra. Det hade jag gjort. Men man får aldrig prata med dem. Man kommer aldrig så nere. För de är så jävla skygga, vet du. Det går bra att sitta i riksdagen och hålla på och tjabbla och gå på och skrika och så jävla rediga, men träffa vanliga människor och ställa så man kan ställa frågor till dem, det är de livrädda för. Det går inte, de har inte tid, de har möte och det är det ena med det andra. Fega grisar är det, det är ingenting annat. Fega svin är det. Nu ska vi inte smutskasta svin och grisar för de är ju väldigt intelligenta och fina djur. Så det är väl dumt att jämföra dem med sådana här idioter som sitter i riksdagen och alla de här partierna. Men som sagt, jag hoppas att ni röstar rätt nu, syr på bort skiten. Jag gör som jag brukar säga, jag gör så här, jag lyfter på hatten och tackar för denna gången. Och önskar er alla en riktigt trevlig onsdag. Och kolla på Uppdrag granskning ikväll klockan 20:00. Det ska jag göra. Och det är så bra, kingeling.